Hej, det här är Katarina Mannheimer Ahlström och jag tänkte prata lite grann om det här med personlig utveckling. Som jag ser det handlar all personlig utveckling om självkännedom. Det går inte att utvecklas som människa, anser jag, om det finns en massa saker inom dig som du inte vill kännas vid. Att du tänker eller känner eller tycker. Tidigt i livet så drar vi några riktigt djupa slutsatser om oss själva och vilka vi behöver vara i världen. Och de här djupa slutsatserna som vi har dragit om oss själva förblir ofta omedvetna för oss. Vi vet faktiskt inte riktigt vad som driver vår show, vad som motiverar oss att handla och tänka och känna som vi gör. Vi lever, som Dr. Bruce Lipton säger, under våra första 6-7 år faktiskt framförallt i ett hypnagogt tillstånd. Hjärnan är i ett så kallat teta-tillstånd under våra första 6-7 år. Det innebär att vi faktiskt är i ett hypnotiskt tillstånd där vi är väldigt öppna för programmering. Man kan säga att vi programmeras under de här 7 åren till att lära oss från vår omgivning. Vi tar in oreflekterat och sväljer saker och ting med hull och hår utan att ifrågasätta dem väldigt ofta. Speciellt det som våra vårdnadshavare tycker och tänker om oss blir något som vi tar till oss som någon sorts objektiv sanning. Ett annat ord för det här är introjektion. Man pratar om det i psykoanalysen. Om du har fått för dig att du är för långsam eller för klantig eller för dum eller för temperamentsfull eller för känslig eller att du gråter för ofta eller för mycket eller att du är för rädd, så ligger det där och gror och förblir kanske en hemlighet för dig resten av livet. Så det är lite av ett detektivarbete att ta reda på vad det är som driver oss att agera så som vi gör. Däremot så känner jag att det är ett otroligt ansvar att vi alla faktiskt tar reda på det. För vartenda beslut du tar i livet kommer att utgå ifrån och vara baserat på det du innerst inne tror om dig själv. Så man då tar ansvar för att ta reda på alla hemligheter som man håller om sig själv, kring sig själv. Vad är det jag har fått för mig att jag behöver vara? Vad är det jag har fått för mig att jag är? Så kommer vi att vara mycket, mycket friare i våra val. För vi kommer att kunna ta nya beslut. Vi kommer att kunna använda vårt vuxna jag till att förstå att saker och ting kanske inte är så som vi fick för oss när vi var 3-4 år gamla. Ett sätt att göra det här är via hypnos. Det finns också andra sätt. EMDR, schematerapi, EFT. Det är snabba sätt att ta reda på de här hemligheterna som vi har om oss själva och som faktiskt driver hela showen som ligger till grund för varje val vi gör. Lycka till!